Att hästen är viktig för oss människor, för våra öppna landskap och för samhällsekonomin håller de flesta med om. Men att hästens gödsel kan vara en källa till övergödning av våra vattendrag, sjöar och hav är inte lika många medvetna om. För vårt hav, vårt Östersjön, är faktiskt ett av världens mest förorenade hav. 97% är påverkad av övergödning och nästan en fjärdedel av Östersjöns botten är död. Boven i dramat är utsläpp av näringsämnena kväve och fosfor som kommer från jordbruk, reningsverk, avlopp, trafik och industrier. Trots att många åtgärder har genomförts så uppnår Sverige varken miljökvalitetsmålet ingen övergödning eller miljömålen i EU:s ramdirektiv för vatten. Läget är akut och fler åtgärder måste till. Vi har länge vetat att hästgödsel har en påverkan på vattenmiljön om det inte tas om hand på rätt sätt. Men att frekvent mockning av rasthagarna är en så effektiv åtgärd för att minska läckaget av fosfor är ny kunskap. För ju oftare man mockar hagarna, desto mindre mängd gödsel och fosfor kan läcka. Sköter man sin mockning av rasthagarna kan man bidra till att minska läckaget av fosfor och därmed även minskad övergödning. Med varje skit räknas vill vi visa att Hästsverige är beredd att dra sitt strå till stacken. Tillsammans kan vi minska utsläppen av fosfor. Tillsammans kan vi bidra till ett friskare hav. Med initiativet Varje skit räknas vill vi uppmuntra hela Hästsverige att vara med. Tillsammans kan vi göra skillnad och vi kan se till att skiten hamnar där den ska. Vi mockar för ett hållbart Hästsverige. Kan vi räkna med dig? Jag mockar. Mockar du? Vi mockar för ett hållbart Hästsverige. Kan vi räkna med dig? Vi mockar för ett hållbart Hästsverige. Kan vi räkna med dig?